välkomna till Kos. Jag ligger förbi sittandes med en säkerhetsbälte fastspänt och håll mittgång samt nödutgångarna fria från allt handbagage tills skylten med säkerhetsbältet är släckt och flyget står stilla. Var försiktig när ni öppnar skåpet ovanför er. Bagaget kan ha förflyttats under resan. Och kom ihåg att ta med alla personliga ägodelar, även som ledet har lagt i stolsfickan framför er. Vi vill än en gång påminna om att rökförbudet gäller tills det att ni har kommit till ett markerat rökområde.